Hallå allesammans och välkomna till ett nytt avsnitt av 5 minuter med fotbollssnack. Everything changes. Detta är serien där vi har 5 minuter på oss att svara på era frågor som ni lämnar i kommentarsfältet. Ni kan lämna det på denna videon eller lämna frågor på framtida videos vi gör emellan dessa videos. Dessa videos laddas upp varje onsdag. Så skicka in en fråga på någon av de kommentarsfälten, vi kollar igenom dem och så väljer ut 3 stycken i alla fall till varje vecka. Vi har 5 minuter på oss att svara dessa. Och innan vi startar videon, glöm inte att lämna en gilla-markering och att prenumerera på kanalen. Vad tycker du om att Toivonen lämnar och vem kommer ersätta? Jag tycker det är väldigt synd att Toivonen lämnar. Jag tycker han är en anfallare som fortfarande har kvalitet att utmana om en startplats i landslaget. Med tanke på att han har gjort så många viktiga mål på den senaste tiden i slutet på hans landslagskarriär. Till exempel mot Frankrike som säkrade 3 poäng där med det långskottet. Och att han gjorde till exempel mål mot Tyskland. Och att han gör viktiga mål. Han gör inte jättemånga mål. Men någon som skulle göra mycket mål var till exempel Marcus Berg, men han lyckades inte producera på det sättet som man trodde att han skulle göra de senaste matcherna. 14 matcher nu utan mål. Så att det är tungt att tappa en spelare som har presterat när det gäller som mest. Och vem tror jag kommer ersätta? Det är ju Kiese Thelin som ligger närmast, även om inte han är en personlig favorit för mig. Han visade till exempel det senaste mot Turkiet att han kan ju faktiskt göra mål. Och vi har till exempel Claesson också som kan gå in. Gudetti är ett val som Gudetti är ett standardval och han är en spelare som är välkänd i landslaget även om han inte riktigt har den kvaliteten och minuterna i benen för att vara en startspelare i landslaget. Men sen har vi till exempel Jura Soros som är på uppgång. Han kanske kan vara ett alternativ till EM eller i alla fall nästa VM. Vad tycker du om Mourinho? Får han stanna eller borde han sparkas? Tycker du själv att han borde sparkas? Jag tror inte han kommer sparkas under den här säsongen. Jag tror dock att han kommer lämna efter säsongen. Det verkar vara ganska kört mellan honom och Woodward som kör Manchester United. Och att han får inte de spelarna han vill ha och det är viktigt i Mourinhos ledarstil. Han har varit känd för att han får in de spelarna han får och får dem prestera direkt. Han är inte en spelare som, han är inte en tränare som får spelare att utvecklas och gå längre. Så, utan han är mer på den sidan där man han får spelare att producera direkt och på den nivån de ska. Det är inte alla tränare som kan få världsstjärnor att prestera på den nivån de ska. Så jag tycker Mourinho är ibland den bästa i världen på det just det. Och därför ser jag honom mer i en klubb som utmanar direkt om Champions League. Till exempel Juventus hade varit ett alternativ för Mourinho tror jag efter United-tiden. Men jag tror inte han sparkas utan jag tror att han kommer lämna frivilligt efter säsongen. Nu när det har spelats några matcher i Premier League, hur svårt eller lätt tror du att nykomlingar kommer ha i årets Premier League? Jag tror att det kommer vara lite blandat. Cardiff ser väldigt tunna ut. 2 poäng på 4 matcher. Inte alls starkt och jag tror inte de kommer kunna kriga till sig tillräckligt många poäng för att stanna kvar. Men dock så finns det nästan motsatsen med Wolves och Fulham. Där de har i och för sig tagit 4 poäng för Fulham och 5 poäng för Wolves. Men jag tycker de har en större kvalitet och de har en större potential dessutom. Så får de till den potentialen så kommer de definitivt slåss om mittentabellplaceringar. Kanske till och med över halvan. Men Cardiff kommer att ha väldigt tufft att kriga mot de här lägre lagen. Och de kommer behöva knipa i poäng i princip i varenda match mot de bottenlagen. För att jag ser inte de kunna liksom så här utmana de toppklubbarna i enstaka matcher som vi har sett bottenklubbar ibland har gjort, till exempel när Brighton nu slog United. Även om vi tror att Brighton slutar på botten så tog de poäng där och det ser inte Cardiff kan göra. Och därför tror jag att de kommer åka ur Premier League. Medan Wolves och Fulham kommer klara sig för jag ser att de har mer kvalitet än till exempel Huddersfield som jag tror kommer få mycket tuffare än de två. Dock så är det ju inte säkert så, man har sett innan att lag kan få ihop ett spelstil. När Leicester vann Premier League att det är klart att ett lag kan överprestera och det är någonting liknande på nivån som Cardiff måste göra för att hamna på en stabil ligaplacering för att kunna bygga vidare på det projektet. Med tanke på att det känns inte som de gjorde den upprustningen som Fulham och Wolves gjorde där de två lagen verkligen satsade för att stanna kvar i Premier League. Något som inte kan sägas om Cardiff. Cardiff känns nästan som ett starkt championship-lag som krigar i Premier League.
och jag tror inte det räcker hela vägen. Lämna jättegärna om vad era tankar på de här tre kommentarerna var, och lämna såklart frågor till nästa avsnitt. Så tittar vi igenom dem och så väljer vi ut kommentarer till nästa avsnitt. Lämna gärna tips på olika sätt hur ni vill förbättra den här serien eller förbättra våra andra videos. Det uppskattas enormt. Tack så mycket för att ni har tittat. Lämna gärna en gillmarkering. Prenumerera, så ses vi på lördag igen med en video klockan 11.